Ja, hur kan man hamna i en sån här situation då, att man behöver lämna sitt fordon eller kanske stanna kvar då vid bilen? För några år sedan, en kall novemberdag, så gick kopplingsvajern av på bilen. Jag hade grejer i bilen som jag inte kunde lämna. Så det var ganska lätt val att stanna kvar vid bilen. Så jag ringde en bärgare och det fanns inga lediga bärgare. Det var tydligen halka den här dagen, så att de var fullt upptagna med att dra upp bilar ur dikerna runt om i länet. Men i alla fall så jag väntade nästan 4 timmar på en bärgare. Men jag hade kunnat gått hem. Men det hade tagit några timmar. Men jag satt kvar i bilen. Jag var välklädd. Och jag hade en termos med varmt kaffe. Tack och lov. Man kan också tänka sig ett annat scenario, att man vill lämna bilen, att vägarna är igensatta. Antingen att det är snöstorm eller träd som ligger för vägen, eller helt enkelt bara trafikstockning, som det lätt blir här när en bro eller går sönder, som det har hänt några gånger senaste åren, eller en större olycka. Då korkar ju trafiken igen helt och hållet här runt Stockholm. Och har man då bråttom hem, ja, då kanske man behöver köra en sträcka så långt man kan. Och sen ställer man bilen och kanske går resten av biten då, till exempel. Här kommer ett scenario. Tänkbart eller otänkbart. Vem vet? Och de kommer ifrån P4 Stockholm. Som vi berättat så är delar av Norra länken avstängd på grund av rökutveckling i ett tunnelsystem. Larmet kom för en timme sedan. Och enligt de första rapporterna så kommer röken ifrån ett driftsutrymme. Mer om hur det här påverkar trafiken i trafikrapporten efter nyheterna. Ytterligare en trafikuppdatering här över P4 Stockholm, och det gäller fortsatt Norra länken som är avstängd. Det enda som är öppet just nu, det är tunneln mellan E420 Essingeleden upp mot E4 Uppsalavägen vidare för trafik mot Arlanda. Det är den andra delen av Norra länken som är öppet, allt annat är stängt. Köerna bygger på fantastiskt från alla håll och även intilliggande vägar är hårt belastade just nu. Elektriker är på väg fram för att undersöka vad det är som ryker där, men jag har fortsatt ingen prognos.
till vägs ände här. En vägbom. Jag kommer inte närmare hem just nu med bil. Utan jag får lämna den här. Så jag har parkerat om den lite här så att den står lite mer skyddat. Och nu får jag ta mig hem den sista biten till fots. Och det här är den mörkaste tiden på året. Så att jag har bara ett par timmars dagsljus kvar. Även om det går relativt fort att gå hem så kommer jag nog kanske behöva övernatta. Skottlossning i fjärran. Men det är inte, det är där borta. Här är tyst. Så nu är jag på väg hemåt. Övningen har börjat. Det kommer att vara ett antal timmars vandring. Och det kommer bli mörkt snart så att jag måste ju ta beslut om när jag ska börja ordna med förläggning. Det är -3 grader ute nu. Och jag tog med lite grejer från bilen, kompletterade hemgångspackningen med. Jag vet inte vad det kan bli för temperatur i natt, men det blir säkert kallt. Och min tunna sovsäck jag har med mig, den kommer inte att räcka på långa vägar. Så som tur var så hade jag den här yllefilten med i bilen som jag tänkte använda. Sen har jag ju ett par sådana nödbivacker också, några stycken. Så kan jag ha som både liggunderlag kanske och dra över mig. Så jag tror att det kan funka. Så får jag väl elda. Det är kallt nu, eller kallare. Det är -3 grader. De senaste dagarna så har det regnat, senaste veckorna egentligen, regnat. Så marken är stenhård nu. Det har ju varit mycket, som sagt, den är blöt och så har det frusit på nu. Så vi får se hur det blir här ikväll. Men jag tog med en yllefilt och lite annat från bilen, komplettera hemgångspackningen med. Det man egentligen skulle behöva ha om man ska elda ordentligt, det är ju en yxa och en såg. För att hålla sig varm en natt och bara ha en kniv och fixa ved med, det tror jag kommer att bli en utmaning. Om jag inte hittar ved, alltså någonting lämpligt att elda, alltså vindfällen eller någonting som jag kan bryta loss ifrån marken. För det kommer ju vara fastfruset i marken. Ja, det blir spännande det här. Men jag har en tunn sovsäck. Jag har en yllefilt. Jag har några stycken nödbivacker. Så det här ska nog gå bra. Här uppe i backen här så finns det ju mycket
mycket att elda som är lätt att ta tag i. Här är vindfällda, torkade träd och sånt. Men jag måste gå vidare, jag måste gå längre. Jag kan inte stanna här. Men annars här finns det ju bra med ved. Så man vet, om jag inte hittar något längre fram då kanske jag får återkomma hit och slå läger här helt enkelt. För att kunna ta vara på den här veden. Men jag fortsätter. Jag har varit ute och gått ett tag nu. Känner att energin börjar tryta. Skulle behöva ta en liten paus. Fixa någonting och äta. Det har gått en bra stund. Jag är ganska trött. Så jag behöver vila lite och fylla på lite bränsle i kroppen. Det här får duga. Underställ. Det var bra att jag tog med det. Och sån här buff. Det är riktigt bra. Stenhård. Jag kan säga att det som ryggsäcken funkar väldigt bra. Det är en enkel ryggsäck från Biltema. Den sitter bra på ryggen. Det knarrar lite när man går i spännena och sådär, men det kan ha att göra med att det är kyligt. Jag har för mig att min andra ryggsäck jag har hemma som jag brukar ha, att den också är lite knarrar lite när man går. Men ryggsäcken funkar jättebra. Jag förväntar faktiskt. Jag känner att energin börjar komma tillbaka i kroppen. Härligt. Jag är förkyld och så också. Jag har varit det i flera veckor. Jag känner att kroppen är inte på topp. Utan jag blir trött i kroppen när jag går. Det är bara att härda ut. Det som får mig att gå framåt här, det är ju när jag tänker på familjen, komma hem. Det är det som är drivkraften. Jag har läst många överlevnadsböcker och böcker för människor som har behövt överleva på riktigt. Och de säger det att just tanken på att kunna återförenas med sin familj, det är det som är den starka drivkraften för de flesta, verkar det som. Och jag förstår det. Så där, jag har fått lite sällskap på en del av vägen här. Nu ska vi se hur snabbt jag kan gå med en 4-åring på axlarna också. Förutom ryggsäcken. Återkommer. Ja, jag ska säga att det här är betydligt jobbigare än att bära ryggsäck. Vi har gått några 100 meter och jag funderar på hur långt jag orkar gå egentligen innan jag behöver ta en rast. Man behöver ju också tänka på att man ska kunna återhämta sig under rasten så man orkar gå lika länge till. Så när jag går själv
brukar gå 50 minuter och vila 10. Och 10 minuters rast räcker för att återhämta mig och gå 50 minuter till. Men med mer än 30 kilo på ryggen så vet jag inte riktigt nu hur mycket tid jag behöver för återhämtning för att orka gå lika länge till. Men jag kämpar på här och så försöker känna efter hur det känns i ryggen och i benen. Fötterna är okej än så länge. Det är mest ryggen och knäna som det känns i nu. Men jag försöker ta sikte på någonting 100 meter längre fram. Så tittar jag på det när jag passerar det. Ta ett nytt sikte. På så sätt så försöker jag hålla räkningen lite grann på hur långt jag går. Men tempot just nu, det är som jag brukar hålla ungefär. Kanske något långsammare. Kanske håller 4 kilometer i timmen istället för 5. Men jag ska kolla upp det sen. Man måste tänka på att dricka vatten. Det är jobbigt att gå. Jag går ungefär 50 minuter och vilar 10. Och jag har lite för mycket kläder på mig. Jag ska behöva lätta på klädseln lite. För att det börjar bli varmt. Men det är bara att kämpa på här. Allting om alla ska försöka ta slut och man sover över i skogen. 63 är natten. Vad händer då? Om gaskäken tar slut. Ja, Valla. Har du någon tält med eller så slår vi en sovsikt? Ja, vi har en stor plastbit med oss, en pressändning kan man säga. Som vi kan göra upp och sova under. Så kan vi göra upp en eld så att vi håller värmen. Och så har vi filt och en tunn sovsäck. Och sen har vi små... Har vi en tält? Vi har foliefiltar också. Har vi ett tält? Nej, vi har inget tält. Men vi kan göra ett tält utav den plasten vi har med oss. Det är en stor plastbit. Ja. Så vi får den. Tända den här. Den är vi klar med nu. Den kan vi packa ihop. Så äta nu. Vill du inte äta? Jo, men maten är inte klar riktigt ännu. Den ska få stå där några minuter. Och medan den står och gör sig i ordning där, då packar vi ihop så att vi är redo att gå. Till imorgon? Ja, fortsätta gå hemåt så fort vi har ätit. Så där, nu är vi på väg igen. Vi stannade till och käkade lite. Och det är så. Om man är själv då kan man ju bestämma själv när man ska, hur länge man ska gå. Och man går så länge man orkar. Och när man ska stanna och äta och så vidare. Men om man är fler får man ta hänsyn till alla. Och vi behövde stanna till och äta helt enkelt. Och jag behövde vila för det här är tungt. Men nu är vi på väg igen. Och i nästa avsnitt då blir det förläggning. Improviserad förläggning med byggplast och liknande. Och bara kniv som verktyg. Så det gäller att hitta ett bra ställe med mycket ved och så vidare som redan finns i naturen. Vindfällen och liknande som inte är fastfruset i marken för den delen. Det gäller bara att hålla ögonen öppna. Här bakom är en sjö som säkert man kan ta vatten ur om man behöver. Nu är det is. Det börjar bli is på sjön. Så
Bästa vore om man kunde hitta ett vattendrag, lite rinnande vatten i närheten. Ja, vi kämpar på.